Hej och god morgon allihopa. Paul Rydfors heter jag, vd för Epsilon Medical sedan ungefär 3 år. Och idag har jag också med mig professor Leif Ryd som är ortoped och grundare av Epsilon för nu ungefär 10 år sedan. Och jag hoppas att Leif får ett par intressanta frågor i frågestunden. Vi har upplevt ett ökat intresse för oss som bolag under senaste tiden, så att tycker det är jättespännande att vara här idag och vi kommer ge en ganska generell presentation om vad vi håller på med. Men budskapet är 2 saker. Det ena är att vi är väldigt bekväma i det vi gör. Vi vet att det fungerar. Och det andra är att vi har kommit väldigt långt och vi är mitt i en strategi som vi är bekväma i. Vi håller på med knäartros, och det här är ett av de stora hälsoproblemen globalt. Ungefär hälften av världens människor har visat sig har tecken på eller fullskalig knäartros under sin livstid. Så det är stora tal, och det görs ungefär 1 miljon knäproteser i USA varje år och liknande siffror i Europa. Och till vänster här har vi ett friskt knä. Här ser man en intakt ledspringa. Man ser alltså inte brosket på en vanlig stående röntgen. Och det till höger då är ett artrosknä, och vi ser hur ledspringan har sjunkit ihop. Och den här patienten är alltså nere på det som kallas bone to bone, och det gör otroligt ont. Och om man tittar på hur de här skadorna utvecklas i filmen till höger, så börjar detta nästan alltid med trauma. Man får ett litet hål i brosket i knäleden som år efter år blir större och större. Och en 35-årig patient kanske, så testar man någon av de biologiska ingreppen. Det är de yngre patienterna när skadorna är mindre. Sen händer inte så mycket. Det finns ett stort behandlingsgap av svårbehandlade patienter i medelåldern, 35-65 års ålder ungefär. Slutligen är det då en knäprotes som kan bli aktuell när brosket i knäleden egentligen är helt borta. Här emellan kommer Epsilon Medical in, och vi hävdar att vi är ledare nu i det som är ett växande segment inom det som kallas small implants i branschen. Där ligger vi längst fram. Det är ett stort problem, och vi har en otroligt fin lösning. Det vi håller på med är vårat. Vi har ungefär 150 patent och patentansökningar. Vi har utvecklat den här teknologin under nu 10 år. Vi har kommit långt på vår strategi. Vi är mitt i denna och vi har mycket kvar att göra, men vi har definitivt kommit långt. Och vi har lämnat vad vi kallar den experimentella fasen. De här implantaten, de sitter. Det finns en hel del intressanta milestones i närtid, inte minst med vårt fotledsimplantat i Europa. Och vi har ett antal kliniska milestones i Europa och USA. Och som vi kommer visa senare idag, så kan vi göra mycket mer med vår teknologi. Vi har en ledningsgrupp som är baserad här i Stockholm, och vi har en styrelse med stort internationellt inslag, inte minst från USA. Och vi har en väldigt erfaren rådgivargrupp med några av de bästa namnen i branschen. Och det är folk från de allra bästa institutionerna globalt som har anslutit till Epsilon. Och jag kan verkligen säga att de gör det inte för pengarna, utan de gör det för att det här är otroligt intressant. Och de vill vara med och utveckla det här där vi då ligger längst fram. Och om man ska prata lite om teknologin, så kan man prata om 5 huvudsakliga punkter. Och de här 5 huvudsakliga punkterna, det är också det som särskiljer oss mot det vi kallar första generationens implantat, det vill säga standardiserade skruvar. Jag kommer jämföra med dessa och förklara varför vår teknologi sticker ut. Och det första är indikationen. Vi har utvecklat en helt egen mjukvara för att analysera inte bara broskskadan utan också underliggande benkvalitet. Det är otroligt viktigt, för det gör att du kan anpassa rätt implantat efter den särskilda indikationen för en särskild patient. Så det här är alltså helt avgörande. Det andra är den perfekta passformen. Det är ett otroligt tryck på knäleden. Det kan vara 5-10 gånger kroppsvikten varje gång du sätter ner foten med lite tryck. Och det krävs en helt unik och perfekt design. För sticker det upp lite eller det skaver någonstans, då skapar du artros på till exempel motstående yta istället, och du får ett dåligt resultat. Och det tredje, och nu går vi in i operationsrummet, så att då får man blunda om man inte gillar det. Det är operationsguiderna som gör att du uppnår ett helt perfekt operationsresultat genom att du kan borra i precis rätt djup. Implantatet hamnar i precis rätt vinkel. Och de här operationsguiderna, de är alltså helt unika för varje patient. Och man justerar, kan jag nämna, djupet i den här borrningen med 0,2 mm. Så det är en otrolig precision. Och detta behövs. Det är inget nice to have. Det är helt avgörande för att det här ska fungera. Det fjärde är hur man sätter in implantatet. Det här är alltså ingen skruv. Det är en pressfit-metod där man borrar ett hål och sen knackar man in implantatet. Och det är coatat, som vi ser här, med titan och hydroxyapatit. Så det växer fast och det sitter som berget.
Vi har inte några fall där implantatet har lossat efter operation, förutom ett infekterat fall. Så resultaten är fantastiskt bra och det här fungerar. Det har vi sett inte minst i djurstudier. Och det femte och sista, det är att det här är alltså en bit av koboltkrom. Det är ett helt vanligt protesmaterial. Vi har ingen risk på materialet som vi tycker. Det är en bit och den kommer inte gå sönder, vilket har hänt i det vi då återigen kallar första generationens implantat. Och om det här fungerar, vi har visat det här förut och det är faktiskt spännande att visa samma saker om och om igen, för resultaten syns nu på större och större patientgrupper. Man mäter knäsmärta i något som kallas KOOS-skalan, Knee Injury Osteoarthritis Outcome Score, och man går då från 0 värsta till 100 bästa. Och så här ser våra patienter ut innan operation på olika domäner. Det här är ungefär då vad som anses vara allmänt accepterat som ett bra operationsresultat inom branschen. Det här är ungefär det FDA, det är exakt det FDA kräver på den här skalan i den studien som pågår i USA. Och så här ser det ut för våra patienter. Och det är alltså de svåraste fallen vi har börjat med i Europa när vi var nya. Man visste inte riktigt hur det här skulle gå och det var då utmanande fall, och så här bra resultat har vi levererat. Så det här är otroligt betryggande. Två ganska plottiga grafer som jag vill beröra snabbt. Det är, till vänster har vi överlevnad, hur många implantat, hur stor andel av implantaten sitter kvar efter en viss tidsperiod. Och till vänster har vi också återgången då till olika nivåer, full range of motion, sportaktiviteter och full weight bearing då inte minst. Så till vänster så ser vi fallissemanget då på biologiska ingrepp och också ett av de här första generationens implantat. Och vi kan se att det är upp mot 25, upp till nästan 50% efter 5 år. Det finns en hel del data på detta vi kan visa. Och på återgång till weight bearing och annat, så ser vi också då att det är ett stort antal veckor, till exempel då sportaktiviteter, för det som kallas mikrofrakturering som vi ska jämföra oss mot i USA. Det är upp mot 40 veckor. Så läser man den grafen. Så här ser det ut för våra resultat. Och vi ligger alltså på ett survival rate på över 95% än så länge. Och protokollet från vår första studie, rehabprotokollet, visar på att de här patienterna då kan återgå till lätt sport redan efter 8 veckor, bara som exempel. Så det är spännande. Och nu har vi gjort snart 600 operationer. Vi har sålt långt mycket mer än 600 implantat. Så det har vi meddelat, och de här operationerna görs nu nästan till dagligen i Europa. Och det är otroligt spännande, för i vissa delar av Tyskland, vill jag framhäva, har vi nått det som är vårt mål, att bli en integrerad del av behandlingsalgoritmen och utgöra en standardbehandling. Så det är häftigt, det är häftigt. Första patienten, han är nu 7 år sedan operation. Det är klart att det här är anekdotiskt, men nu ser vi detta mer och mer. Och han mår så här bra, och han har åkt Vasaloppet ett antal gånger. Och att sätta in en knäprotes på den här patienten, det hade varit en overkill som heter duga. Men han hade otroligt hög smärtnivå, dålig livskvalitet på grund av en i sammanhanget mindre broskskada. Och det var vi som behandlade honom. Det finns en studie publicerad med 10 patienter. Detta är en nackdel för oss, för det är en liten volym, men det är också en möjlighet. Det kommer otroligt mycket mer, och vi har mycket i den nära pipelinen. Det är en stor studie i Europa som pågår med över 100 patienter. Den är fullrekryterad, och ungefär 70% av dessa har nått 2-årsuppföljningen, och resultaten var det resultaten jag precis visade. Det pågår en jämförande studie på Charité. Det pågår en uppföljningsstudie som fokuserar på bland annat 5 år i Norden. Och vi har då en stor studie som vi precis satt igång i USA. Och vi går nu från att vara ett knäbolag till att vara det vi kallar ett joint reconstruction-bolag. Jag nämnde att man kan göra mer med vår teknologi. Och vi är nu i färd med att lansera ett helt världsunikt fotledsimplantat. Våra operationsinstrument kommer helt perfekt in i bilden här, för det här är ett svårt ingrepp. Det är lite klurigare än knäleden, kan man säga, och operationsguiderna gör att du kan öppna fotleden på ett otroligt tjusigt sätt. Och vi har gjort en patient, man kan kalla det på recept, i Tyskland för ungefär 3 år sedan. Motsvarande scoring då på den här patienten, ja, han har en helt perfekt fotled. Och det här är en annan skala där man vänder på allt, och man mäter från då värsta 100 ner till 0 bästa. 3 år efter har han alltså 0. Så att han mår otroligt bra, och han har faktiskt nu gått tillbaka till att spela fotboll. Och då ska man veta också att det är en sak vad foten klarar av. Mycket av det här sitter i huvudet, och har man blivit så bekväm att man litar på sin fot och sitt implantat så här mycket, ja, då är det ett väldigt, väldigt bra utfall. Så det är vi glada för. Nu, vi börjar uppifrån. Det största vi någonsin åtagit oss är den amerikanska studien. Vi har designat denna med FDA. Den är framförhandlad och framarbetad under 3,5 år.
Så här har vi kommit långt. Vi kommer nu rekrytera patienter, framförallt under 2020. Vi hoppas på att börja med det vilken dag som helst. Och vi ser då ett PMA-förfarande framför oss under 2023 för därefter gå in på den amerikanska marknaden. Och jag tror att man som aktieägare ska vänta sig att vi kommer tala mer om den amerikanska marknaden och mer vad det kommer betyda för oss under kommande månader och kvartal. Samtidigt kommer vi underhålla de diskussioner vi har med industrin om eventuella partnerskap. Vi skapar definitivt en licensierbar produkt. Och vi vet att när vi närmar oss USA så ökar våra möjligheter att kunna göra detta. Men vi ska komma ihåg och vi ska vara ödmjuka för det faktum att vi har varit tidigt ute och det har bara funnits begränsade mängder resultat tillgängliga. Nu finns det mer och det finns definitivt mer allt eftersom tiden går här. I Europa så handlar det då om att få ut mer och mer kliniska resultat och vi talar om en volym av ungefär 10 gånger det som finns idag inom kommande kvartal genom de publikationer som finns i pipeline. Och vi kommer då med hjälp av detta fortsätta att expandera i Europa och i vissa utvalda marknader. Senast har vi nämnt att vi har haft aktiviteter i Hongkong och vi har vissa aktiviteter i Mellanöstern och Italien och det senaste landet i Europa vi lade till. Och vi lägger också till då fotledsmarknaden och där lanserar vi vårt fotledsimplantat med världens kanske främsta fotkirurg. Så det här är otroligt spännande. Resultaten är starka, de håller, de är snabba och de håller under en lång tid som jag nämnde. Med hjälp av vår tredje analys, förkirurgiska analysen, så får vi en väldigt bra inblick i varje patient och vi ser att det här fungerar då för ett stort intervall, åldersintervall av patienter. Och det här är en stor patientgrupp som behöver en bättre behandling. Och vi har kommit långt, vi är mitt i verkställandet av vår strategi och än en gång så är det här ett stort problem som behöver en lösning och där tycker vi Episurf Medical är det absolut bästa alternativet. Välkommen upp Leif också. Leif, du kan ställa dig vid Paul. Bra. Tack Paul för en intressant presentation. Kul att ha dig Leif här, grundare utav och uppfinnaren. Tänkte börja med det, om vi tittar på din presentation Paul och vi som har följt er lite så tycker i alla fall jag att det blir tydligare att ni går från någon sorts idéstadie. Vi har en hypotes till att det faktiskt fungerar. Och att den konfidensen märks också hos er. Är det så ni skulle vilja beskriva det även internt i organisationen? Om jag börjar så kan jag tycka att vi har haft ett visst generationsskifte för det ursprungliga teamet som var med och utveckla under lång tid. Där vi har haft nu att vi har en del personal har gått vidare, men förutom den förändringen, vi har otroligt låg personalomsättning. Den ledningsgruppen som vi har nu, jag känner väldigt starkt att alla de vill vara med till USA och gärna längre. Vi tycker det är roligt, patienterna mår bra, det syns snabbt. Och precis som du säger så vår komfort i det här, den är hög och vi tycker det här är fantastiskt spännande och vi vet att det fungerar. Så att samlat svar är ju ändå ja, absolut. Leif, ja, nej, men, du de här 10 åren? Ja, nej, men så är det. Som Paul antydde, när vi börjar med det här, när vi börjar operera patienter så går det ju till så att man börjar med de patienter som man inte vet riktigt vad man ska göra med. Det är så läkare fungerar. Du får hålla micken lite närmare. Besvärlig patient. Och då börjar vi operera dem och vi hade ju egentligen ingen aning hur det skulle gå. Ganska tidigt i utvecklingen så kom vi i kontakt med den första generationen som Paul alluderade till. Och de har vi adresserat och deras problem har vi tagit upp och löst i vår produkt och vår instrumentarium. Och sen visade det sig att det fungerar. Och de resultat vi får fram nu, som Paul säger, det var de besvärliga patienterna. Och det fungerar fint. Och därför känner vi en väldig trygghet i att det här funkar. Ja. Nu bara sätta igång. Och så ni börjar närma er nu snart 600 operationer, 600 patienter. Vad,
Men det är väldigt datadrivet naturligtvis, och klinisk evidens pratar vi jättemycket om. Så att en jättesnabb fråga där, hur ser statusen ut för ny klinisk evidens och hälsoekonomisk data? Vad ligger i pipen? Men om jag rabblar snabbt, så i Charité så är den studien så är 90% rekryterade, och där är det ganska snabbt förfarande efter. Och i nordiska studien så pågår den uppföljningen här under Q4, vet vi, de patienterna är inkallade. Och vad gäller den stora europeiska studien så vet vi att ett manuskript är långt framkört, så att vi tycker vi har kommit långt, och det sen om det sker i Q4 eller Q1, men vi skulle vara otroligt besvikna om det inte skedde här inom en 2-3 månader, att vi har i alla fall någonting mer ute. Och då menar du publicerat? Publicerat, peer reviewed, absolut. Ja. Och USA, alltid aktuellt, vi pratar alltid om det, Paul. Ni har då ett PMA-förfarande, ni ska göra ni håller på med en IDE-studie. Vad är statusen där? Hur har feedbacken varit så långt, och hur är kontakten med er huvudprövare? Vill du börja med frågan? Alltså, USA är spännande. Vad vi finner i USA är att de idrottar mycket i USA. Och vad de hugger på, det är alltså rehabiliteringen, som Paul visade på bilderna. Den förhärskande, alltså en konkurrerande metod hos yngre patienter framförallt, det är ju det här med celltransplantation, stamceller, det är populärt. Men det tar alltså mellan 1 och 2 år innan de patienterna kan utspringa och använda sitt knä efter en operation. I vårt fall så tar det alltså, samtidigt som såret är läkt och någorlunda moget, efter ett par månader så har det här implantatet vuxit fast, och så kan patienten göra vad de vill. Det är spännande. De är liksom, wow, de är jättepåhugget. Och att visa då den här fotbollsspelaren eller Göran, vår första patient som åker Vasaloppet, de hugger på det. Det är väldigt spännande. Stor entusiasm faktiskt. Och så här, rent formellt i studien så är det... Det är klart, vi var tydliga med det i senaste rapporten, att vi hade gärna gjort vår första operation, men den nivån av aktivitet vi ser, det är, jag tror vi har 18 kliniker i den stora delen är signade och några i absoluta slutfasen. Så att det sker enorma framsteg, och det är högt tempo, och vår huvudprövare, Dr. Plancher, är otroligt entusiastisk. Så att full fart på alla fronter är svaret. Ja. Men första operationen är inte igång än. Nej, den är inte genomförd. Att det då har varit ett litet dröjsmål här från det ni ursprungligen kommunicerade. Är det någonting som förändrar the overall time plan, så att säga, för att nå? Nej, USA låg i ursprungliga tidplanen kanske ett halvår före europeiska sajterna, och nu har väl det konvergerat snarare. Och det vi visade här idag är den tidplanen vi tror på och håller fast vid. Absolut. Er Episealer-teknologi har under de här 11 åren använts för knä. Varför är talus intressant, och hur behandlar man den här patientgruppen idag? Ja, det är det som är intressant. Nämligen, idag så finns det inte så väldigt många alternativ. Det här med stamceller och mikrofakturering som Paul nämnde, som vi jämförs med, det fungerar sämre, så det finns egentligen inget alternativ. Marknaden är nog mindre, det finns nog färre sådana här skador. Men alternativen är mycket färre, och därför så ska det bli väldigt spännande. Och sen den här guiden, alltså guideinstrumentet som underlättar operation, den tror jag personligen kommer bli en... Den kommer gå hem kolossalt. Det är en svår operation. Och ett huvudsakligt alternativ idag är ju att man steloperar foten. Yeah. Och då flyttar du trycket framåt, tårna till, och du får artros på andra ställen i foten istället. Och för att inte nämna alla nackdelar med att de steloperar fot i ung ålder. Ja, och sen finns det ju faktiskt fotledsproteser, men de visar sig, de har inte fungerat speciellt bra.
Paul, 10 sekunder. Vad är de viktigaste milstolparna för investerarna att hålla öga på de närmaste månaderna? Nej, men i absoluta närtid, och det har vi varit lite mer kaxiga med nu de sista veckorna, även om vi har varit försenade med det, är fotledsimplantatet. Det ska vi lansera nu. Vi betar av listan med vår notified body, och vi ser också karaktären på de frågorna som återstår. Frågan kanske, och den är... Ja, i sammanhanget är det en praktikalitet. Så att nu vågar vi säga att det ligger absolut i närtid. Och tittar man några veckor och månader framåt, så är det absolut kliniska publikationer i Europa. Det är helt avgörande för oss, och det kommer hjälpa oss framåt otroligt mycket. Ja. Paul, Leif, lycka till på er resa att bota knän. Tack för att ni kom hit. Tack ska du ha.